vad sol det är idag. Jag ska in till stan nu för att min syster var ju hos mig igår, alltså i förra vloggen som ni såg. Och hon skulle få en matlåda av mig. För att hon stannade så länge hos mig, men hon glömde den och hon blev jätteledsen. Så nu tänkte jag att jag skulle åka överraska henne med den här matlådan som jag har slagit in med snöre. Så... Jag tänkte gå och kika på en sista julklapp idag, men hittade ingenting. Och så gick det ingen lämplig buss hem, så nu promenerar jag. Så kom jag till Gamla stan, så kom jag på att de ska ha julmarknaden här någonstans. Så jag har fortfarande inte varit på julmarknaden. Annars är min första vlogg med, så hade jag ju en lista på saker som jag vill göra nu i december. Jag har nästan gjort allting. Det som saknas är bland annat gå på julmarknad, vara med, åka pulka och göra julkort. Jag trodde inte att jag skulle åka av julmarknaden, så det kan ju vara kul om jag kan göra det nu. Ja visst, julmarknad, check, men alltså det var så många barn där så att jag... Det blev ingen myskänsla direkt. Men det var länge sedan som jag var ute och gick i Gamla stan på det sättet. Jag brukar typ bara hoppa av tunnelbanan och gå till vårt piano. Det är typ det, men det är mysigt. Alltså jag dör lite nu. Jag ska sy en typ jätte... kunglig drottningklänning i typ så här vinröd brokad och ska ha vinröd sammet över med så här klockärmar, så här ny sagoklänning och kolla vad jag hittar här, typ så här spricklig sammet. Det är så... Först så såg jag den här och bara shit, det ser så lyxigt ut och det här tyget kostar typ 500 kronor metern så att jag behöver typ 5 meter, så shit, dyrt. Men alltså kolla det här, det är liksom grönt tyg som skiftar i vinrött. Wow, I'm in heaven! Och här finns det då vanligt. Det såg helt plötsligt väldigt blaha ut i jämförelse. Det roliga är att jag vanligtvis faktiskt inte riktigt gillar att vara ute och gå. För jag tycker att det är tråkigt, det är liksom långtråkigt. Det tar för så lång tid, så att jag... Om jag är ute så gillar jag att springa eller cykla. Och cyklar, vet ni, jag cyklar ju typ jämt, men nu fick jag någon feeling och någon sak, så nu har jag gått från stan, vi är på Skanstullsbron, Globen är där borta. Det är typ en mil hem till mig härifrån, så så roligt ska vi inte ha så att jag ska gå hela vägen, utan nu blir det besök. Jag ska tala om för er att jag är sjukt stolt över mig själv. Jag håller på att tvätta idag. Och jag har precis tvättat mina lakan. Och jag håller på att bädda sängen nu. Klockan är 5. Jag har precis fått de här lakanen torktumlade. Och jag håller på att bädda sängen. Och det här händer typ aldrig mig. Jag brukar bara... Jag är så trött efter att jag varit i tvättstugan och typ hämtat in tvätten så att jag orkar inte tvätta, alltså bädda rent direkt, utan jag gör det sen, så tänker jag alltid. Och jag blir alltid lika arg för mig själv när jag typ vid 11-12 tiden på kvällen tänker gå och lägga mig och så är sängen helt obäddad. Man bara, så jävla tråkigt att bädda då. Men jag har i alla fall nya fina lakan som jag har vunnit i en adventskalendertävling faktiskt. Jag bara fick fram att jag skulle signa upp på en lucka i en blogg. För att jag ville väldigt gärna ha ett nytt bäddsätt och gärna ett grått. Så gick Ellen Kiro och vann. Det var helt otroligt. Kom i
Mariakonsert i Tyresö kyrka och det var jättemysigt. Jag var där själv faktiskt. Min pojkvän skulle ha följt med, men han har så himla mycket med sin uppsats just nu så att han hade inte möjlighet att komma. Egentligen så hade jag verkligen velat gå på en sån konsert i typ Uppsala domkyrka. För att det skulle vara så häftigt att se något sånt i en... Det känns som det skulle vara mäktigt i en sån stor kyrka liksom. Men jag var på Gotland när det var där, så att det gick inte att gå. Det är liksom mysigare med små kyrkor, men mäktigare med stora kyrkor. Men fast jag inte är religiös så är det någonting speciellt med att vara i kyrkor. Jag vet inte, det är liksom lite magiskt på något sätt. Jag kan inte riktigt sätta ord på varför. Jag bara gillar att sitta och titta i taket och liksom lyssna på de vackra tonerna och liksom... Ja, men jag vet inte om det är någonting med att det är så pass gamla byggnader och jag gillar ju historiska saker. Det blir så... Jag vet inte, man tänker på hur många som har rört sig i den här kyrkan och det är coolt. Alltså hur inbjudande ser inte den här sängen ut nu? Nej, vet ni vad, nu är det dags att sova och jag är som vanligt typ helt borta så att jag kommer inte på vad jag ska säga för att avsluta den här vloggen. Så att jag säger bara hejdå och vi ses snart igen. Hejdå!